därifrån. Välkomna till en spökjakt. Och idag står vi tillbaka vid det här stället. Övergivna hotellet. Och det hände ju sjukt mycket sen vi var senast. Och nu är jag här med Mr. Skräck, trollet och sen spökungen bakom kameran. Ska vi se, ja. Vad tror ni om natten? Vi får se. Vi har ju, ska vi säga att den har... Ja, det kan du säga, för vi var inne lite och riggade. Ja. Jag riggar lite och det har redan gnisslats en hel del i dörrar. Ja. Och ni såg en dörr som gick igen. Finns på film. Det gör det. Det har dock varit lite drag där uppe, men det har inte varit så väldigt starkt drag. Så att det känns lite orimligt att dörren skulle åkt upp, för den var väldigt tung. Och sen varför började den röra sig? Det borde den ju röra sig lite. Ja, men, ja, det är det man tycker. Det var det jag sa också, att om det nu var drag så borde ni stå och knarra lite fram och tillbaka hela tiden. Men det gjorde den här knarran nu två gånger. Så att... Ja, intressant. Och sen nu var senast, då är det folk som skriver som har jobbat där. De har sagt att det spökar där. Och så är det någon som har gått förbi och de har sett. Så vi ska se, och det ska bli intressant att se om ni känner... Jag vet vad det är mest aktivt i det där. Vilka rum som vi hade mest, om ni känner samma. Mm. Så vi kommer att gå runt nu i hela huset. Med EMF-mätare och sådär och känna av dem. Mm. Vad var det för något? Det var gnissel igen. Ja. Ja, vi har satt övervakningskameror i entrén, källan och våning 3. Mm. Men nu går vi runt och börjar. Yes. Och spännande. Ska du köra kameran? Ja då, jag kör kameran. Nu ska jag visa vad som hände innan dörren drogs igen. Oj. Nu. Oh, fy fan vad rörös. Ja, det är uppifrån. Uppifrån eller nerifrån. Man dör. Men det ska inte bara gnissla sådär utan så själv. Fy fan vad det gnisslar. Så in i helvete. Det är inte rört man. Nej, det där var ju rejäl gnissling. Fan. Är det gud? Hallå? Är det din lampa? Ja, det är den som... Tyst. Fan vad det gnisslar. Ja, det gnisslar som fan. Det är inte helt gnisslar. Exakt. Vi måste gå upp. Fick vi med det på? Ja, jag tror vi fick med det kameran. Ja, hoppas det. Om det är tomt här så är det häftigt. Det kan man. Du kan det. Det är lite så här. Titta man. Oh, alltså kan det vara vinden eller någonting? Det kan att det låser där uppe med fönstret. Va? Du får gå upp. Jag ska gå upp? Ja, jag vill inte gå upp. Det är klart att vi ska gå upp. Jag tror att det är mån där uppe. Det är klart att vi ska gå upp.
Johan först. Vi står där och väntar på de andra. Ja. Här ska vi gå upp. Här fick man ju rysningar. Alltså. Här ska vi gå upp. Ja, okej. Vad var det för dörr? Jag blir nervös nu när jag är själv på mittenplan. Okej. Jag kommer. Ska du vänta på dem? Den här är stenhård. Sitter. Vad fan, varför dör du då? En annan intressant grej som hände, medans Erik och Johan är uppe med dörren så hörs en röst flera gånger i entrén som säger Wilton. Och Wilton är min sons namn, så det är väldigt konstigt. Samt att man hör en röst när jag ställer ut två kameror. Det är flera möjliga ERF. Elektroniskt röstfenomen, ERF, är ett påstått paranormalt fenomen som kan uppkomma vid inspelning på diverse inspelningsmedia. Kan du öppna dörren igen? Ja, vi är här. Den dörren stängdes. Jo, vad fick du? Den dörren stängdes. Den dörren stängdes framför mig. Ja, det är till höger, det är framme. Ska vi gå fram lite? Ja. Får vi komma? Nej, det var jag. Får vi komma in här? Oh my god! Det är kul att se om det är något fönster här eller någonting. Så det kan bli... Det är lite drag, va? Är det så? Den kanske brukar stå eller... och gnista. Men den stängdes ju. Ja, den stängdes. Här ska man behöva en kamera. Ja. Nej, det var ganska häftigt. Var det öppet? Ja,
Fast det är frågan. Ja. Varför den stängs? Kan man bara stänga bilen? Shit. Men känner du det här att det är kallt? Ja. Men det är ju inget drag så att det ska... Nej. Går det? Ja, den är stängd. Jag ska stänga till där fönstret också, det var lite svårt då. Får du kolla in här också? Ja. Ja, där fick man ju puls. Ska jag se, alltså... Det kan den här bara stänga, sen går ju så här. Kolla, kolla! Ja, vi ska se. Hur fan kan den stängas? Testa kämpa. Och för den gick ju igen. Ja, han gick igen. Ja, men det här lilla draget som är, det kan ju inte den här. Kolla, så där gick han igen. Nej, det känns lite märkligt faktiskt. Att det lilla för skulle... För den är ju tung. Alltså, om vi tittar nu. Ja, du måste få... Jag måste peta. Hela tiden. Han stannar ju. Han stannar. Men nu kom det ett jävla vinddrag här, kände du det? Det liksom bara... Vi öppnar den igen, tycker jag. Hur ser du ut här? Ja, vi kommer nog inte in där. Jo. Här står det helt öppet. Jag stänger den faktiskt. Det är ingen bakom dörren. Kan inte komma upp. Man är på helt spännande när man har sett någonting sånt där. Ja, ja, ja. Det är så härlig känsla. Verkligen. Nu vill man ju att det ska vara genuint. Ja, precis. Jo, men fan, det kan ju inte gå igen. Man fick ju peta på det. Drag, det borde nu stå och låta hela tiden fram och tillbaks, eller? Va? Bil utanför. En bil utanför? Ja, det hörs. Då får vi gå ner och upp och säga. Du gör ju så där. Tyckte du såg den? Det var ju där. Det var ju där vi var. Eller rummet vi var. Ja. Bättre i entrén här. Och sist när vi hade övervakning här, då hade vi bollar. De åkte bort och sen så här glas. Det härifrån, jag har sett på, ja det såg jag. Det satt en övervakning nere i receptionen och då kommer bollarna och glaset på bordet blåsa omkull. Det som är intressant med det här klippet är att den här kameran stod där i 2 timmar innan det här hände. Så var kommer den här kraftiga vinden ifrån? Det är lite märkligt. Jag kan kolla igen här i med lite uppljusat. Det är oss man hör i bakgrunden som pratar. Jag tror vi är en våning upp eller ner. Där ramlar allt omkring. Det är en kraftig vind som kommer in. Det är lite märkligt. De borde ju ha rört sig mer under natten annars. Och jag kan visa här i slutet hur svårt det var att få omkull den här muggen. För jag menar, visst det kan ju blåsa bort den. Men nu ligger det så där, så liksom det ser så här. Den där, det ska blåsa mycket för att de där ska... Nu får du se här. Ja, du ser det. Det rör inte så. Kolla själv. Börja så här. Ja, du ser, det går inte till vänster. Den är redan att hålla båda borta. Alltså, det måste blåsa så mycket. Det måste blåsa så mycket.
Ställ den upp och ner. Spännande. Och vi kan ställa lite så här. Den här kan inte åka ur lättare. Nu har jag lagt bollarna här. Jag kan ställa dem här. Ställ ut dem över hela disken. De rör sig bara en gång. Så. Ja, vi börjar nere i källaren. Och vi har en liten lyktbarr. Mm. Det kanske lockar till sånt. Det gnisslar lite ibland bara, eller inte gnisslar. Men... Och ni har EMF-mätare. Ja. Ja. Jag har en guidemätare i fickan och en tryckluftsmätare. Nu kör vi. Det var det. Det var guidemätaren. Nej, vadå? Det var en guidemätare. Guide? Det som mätte till rakt till strålning. Mm-hmm. Den är också förbi just det här huset. Ja. Vilken du filmar igång? Jag kommer. Det berättade just för Elin att vi har en guidemätare. Ja. Och just det där huset var senast i hotellet. Det var en kille som heter Kevin. Kevin. Han mår bara illa, jätteilla. Så. Han mår illa. Så. Förlåt, tyst. När du gick förbi mig tyckte jag någon sa hej. Va? Oj, vad jävla. Är det sant? Ja. Okej, hört. Hej. Hej. Ja, förlåt, fortsätt. Alltså nästan 100. Hej, hej. Hej. Tycker jag röster och ljud. Den där bilen kan jag stå upp. Den kanske är inne i byggnaden. Ah, ska jag fortsätta med historien? Ja, gör det. Ja. Nej, Kevin mådde illa. Ja, Kevin och killen började må jätteilla. Då gjorde han flera gånger under natten. Men när han började må illa, då gick den här upp. Den hade normalt var 20. Då gick den upp till 60 som mest. Okej. Okay. Och sen efter det gick de här upp max. Fan. Shit. Så det var... Vad heter det? Det var... Må illa, den här. Ja. Och av strålning mår ju illa. Ja, men precis. Så det är lite intressant. Så vi ser om vi får samma. Mm. Och där var den, ja, rampor på fett på skinn. Ja, men nu försöker vi få kontakt med någonting här och så det var inte med det. Du kan, vi kan ha hört en röst där borta. Eller Erik. Kim. Är det något runt som hänger där? Ja, ja, det är något som hänger där. Ja. Ska vi gå in och titta här? Bedrum. Här lyser det något. Vad fan är det här? Då? Ja, det är John som har startat ut grejer. Lite möbler kvar. Här är en värmekamera. Så att en värmekamera och en kamera riktigt här. Jag har en röd lampa på bordet. Så har de gröna som Elin och Erik har. Nej, mig kanske ni känner igen sig tidigare. Sen har vi Johan, Erik, Elin. Kom till oss.
Jag tror också att det sker mest där uppe. Men har vi någon med oss här? Det var där uppe de hade sett en skepnad. Mm, jag tror det. Har vi någon här så kan ni gå fram till den där röda lampan. Är det bara kall nu eller? Är det? Ja, jag vet inte vad den gör nu. Är det någon här som rör den röda lampan så kan vi ta på våra andra lampor också. Vad betyder det här? Jag tror det ena medialen alltså. Det ena är genomsnittet. Genomsnittet, ja. Och den andra är... Det där genomsnittet, okay, 0,24 okay. Ungefär. Anta EMF också. Mm. Så jag har några fall. Känner ni någonting? Nej, vi sa det. Det är sen slutar den. Ja, okej. Okay. Nu har den här fått en average, så det är 24. Precis. 24. 24 är det ganska medel. Normalt, ja. Eller? Ja. Är det olika på olika ställen? Ja, okej. Den slår ju upp. Läcker strålning där. Men det var ju uppe på 6 där. Så börjar den igen. Men det kan låta lite så när det är typ fuktigt, eller hur är det? Eller ja, det är kyla. Eller värme. Man kan hålla på lite så. Nej, just det. Så. Har vi någon med oss? Kom och prata med oss. Vi kan gå vidare till något. Mm. Mm. Ska vi börja där uppe nu då? Ja, det kan vi. Har vi varit inne i det här? Det här, är ditt kök. Kök spökar jag alltid. Nu börjar vi köket. Ja, det brukar ju vara. Här har vi varit bakom länge. Jag tänkte på den där dörren förut. Ja. Men den var ju ganska tung. Aha. Men vi hörde ju när vi stod här nere två gnisslingar. Aj. Då måste den alltså ha gått igen och gått upp. Och sen igen. När vi kommer upp igen, igen en gång till. Det är ju lite märkligt. Så det var ju långa. Ja. Och vi har inte rört någon dörr. Alltså vi har inte öppnat någon dörr. Nej, och den var tung. Ja. Nu har vi stängt igen. Då är det helt sjukt. Då är det helt sjukt. Yes. Ja. Men ska vi gå och försöka? Ja. Det spökar ju ofta mer i kök, av någon annan. Är det så? Ja. Det är i skolan, i kolken. Här är det som dörren som står igen. Sådant träsk. Jag börjar med mig inte vara lite halka. Karlsby skola. Ja, Karlsby skola, exakt. Det är ganska vanligt. Ja, det är här är hissen. Nej. Det här ser ju ut att vara typ ett omklädningsrum. Ja. En dusch. Det kan vi inte. Så här är det här spritsamt. Ett stenbord. Ja, det är det. En baltafläkt. Ja, finns det någon energi? Då håller fram lampor. Jag kommer få hälsa på dig. Så
snurra. Har vi någon här med oss så kan du eller ni väl säga... Hej! Hej! Kom och hälsa lite. Jag tycker i den här byggnaden så är man... Nu är jag på helspänn att det vill höra ljud hela tiden. Mm. Ja, det är bra. Ja, bara för att man hörde det där gnisslet. Ja. Tänk om man hör det där igen. Och kom det, det är jättekonstigt. Vilket gnisslet är det? Ja. Ja, ja, nu hörs det ju inte. Det kan inte vara gnissla. Det är okej om du öppnar en dörr så blir det drag. Men gör det där. Då står det oftast liksom så här framåt tillbaka. Ja, det händer ingenting. Nej, men det är ju stängt ett fönster där uppe, men jag tror inte att det är. Var det innan då, eller? Va? Vi har det där nere. Ja, men drag. Du kan ju få en dörr att öppnas eller stängas. Verkligen. Kom till oss. Peta lite på våra lampor här som vi har i händerna. Eller bara kom in nära oss. Finns det ingen här som vill prata med oss? Så. Kom fram bara och ta på våra lysen. 35, nu börjar man åka över. Ni behöver inte vara rädda. 36. Jag mår faktiskt lite illa. Vi vill bara ha lite kontakt. Så ni kan komma in i ringen här. Kom nära våra lampor så att vi ser om ni är här eller inte. I början på sparkjakterna, visst var de här mer aktiva då? Alltså för länge sedan? Ja, alltså när man började så tyckte de här var mer aktiva. På olika ställen. Ja. Alltså så sist jag var här, då var man ju nästan aldrig av. Kolla när jag var Stenviksmannen. Ja, där. Ja. Där allting bara gick om hela tiden. Man trodde vi letade ju liksom efter dem. Mobil eller någonting eller ja. Ja, det hade vi avstängt. Ja. Allt. Vi går till lite till entrén. Det är rummet som är där på att få ihop, så det är lägenhet som tänker. Ja, precis. Men det här hade vi ganska mycket kapacitet sist. Vi får kolla lite här egentligen. Finns det någon här? Ta på den här. Eller vi har någon utav bollarna. Jag är lite så tryck i bröst, men jag vet inte. Det är ju så här färg, så det luktar ut där. Om det är det som stör. Viskar folk, typ. Ska
Ska jag fortsätta en gång upp eller? Eller har du någon rum att sova? Var det där inne? Vi kan ju gå hit och ja, vi kollar. Alltså jag måste ju säga att det här. Man drar sig upp på. Gud, här var det fan. Men om det är golvet som lutar, men vart är det ju? Här var vi förra veckan. Ska vi ställa oss bort här? Här är ju bakreception. Det stämmer som alla personalrum. Det ser ut som det. Det ser ut som så här. Bakom disken tycker jag. Han har ju någon precis. Här är det så ja, har vi någon här? Alltså det är så svårt, det knäcker ju fönstren och så. Ja, okej, det är så. Vad ser du? Ska vi se? Jag har den här knäpp, men det kan ju som Eva säger, det är så mycket grejer som kan röra sig. Det är lite trasiga fönster. Här är det lite trasigt. Ja. Man har ju liksom gått där och det kan ju räcka att man trampar på något som sen knäpper tillbaka. Liksom. Mm. Erik, Eriksson har intressant. Han sa att han drar sig uppåt. Det är lite intressant. Mm. Det var ju dörren. Var det en våning upp? Eller? Ja. Sjukt om det är samma dörr som vi hade sist. När vi var senast, då var det nog en dörr som smällde igen. Jag var på den här planen. Okej. Alltså, känner du här? Just när man står här, det går... Nu! Kolla! Vad fan är det? Vänta. Jag kallar vind från ingenstans. Helt iskall. Här, det är det här. Finns det en dörr? Ja, gå upp med gägenmätaren också. Vad ligger han på? 42. Den är här då. Ja, den är närheten av oss. Kan du komma till mätaren? Jag tror det är samma som efter oss hela tiden. Kanske, jag vet inte. Ja, det kan ju vara olika. Ja. Hör du? Dörren. Det var den här dörren, tills framför mig. Fy fan. Det finns när jag rör den här dörren, då gick den igång. Ja. Kan du göra sådär igen med dörren? Om Kevin knackar, kan du knacka tillbaka? Jag kan. Knacka dörren bara något. Åh, vad fan! Åh, dörren kommer flyga! Kommer du ihåg vilken dörr det var då? Ja. Vi får försöka få någon öppna den kanske. Ja, det var den här dörren som stängdes ut. Men nu är det en sån slag. Ja, för oss också. Jag menar, när vi var själva. Ja. Eller för dem. Den här, han snackar. Ja. Då öppnar en stund, den öppnar sig så här. Och sen bara... Va? Så drar igen, va? Fy fan. För det var den Johan jag såg nu. Var det samma? Ja, samma dörr. Det är lite konstigt. Var det den som öppnade sig så här? Mm. Ja. Och sen stänger den sig. Och det här är värsta rum här inne. Det var det mest. Ja. Är det sant? Ja. Det är lite sjukt. Mm. Elin? Skicka in damerna först. Välkommen. Välkommen. Ska vi se vem som bor här inne då? Låt för att vi tränger oss på här inne, men vi vill bara ha lite kontakt. Just
Vi får fan framme, tyvärr. Kan du göra ett ljud? Kan du göra en liten knackning? 41, 41, 40. Kom hit och prata med oss nu. Jag vill jättegärna att ni visar om ni är härlig. Så säg om ni vill knacka i en vägg eller öppna en dörr eller stäng en dörr. 42. Kom hit och prata med oss. Vi vill jättegärna kontakt. Märker att du är här nu, du är uppe i 42. Kan du inte säga vad du heter? Du kan dra en liten från oss för att göra någonting. Undra om den smeter ut när den öppnar, när vi var där nere. Eller hur? Att den bara gör det. Oh, fuck no. För det var ju som, den var ju den som öppnade. Ja. Så kanske jag ska ner och kolla vad vi gör på. Sjukt. Känner du att du är arg, Erik? Alltså, lite yrslig om man säger så. Ja. Men inte... Vem är det som bor här? Vad heter du? Det är så jävla svårt, det låter nästan som. Det lät ju som en väsning. Eller hur, jag tycker det låter som det. Som typ en kolsyrmaskin. Ja, men precis som någon. Nej, det kan vara sant. Du är långt bort. Det är lite creepy då. Ja, det är faktiskt... Det ser inte så läskigt ut som... Det är bara... Har vi någon här med oss? Det var jag. Alltså, jag är så jävla läskig. Ja, men jag skulle bara skjuta till en dörr och sen så... Jag får leta pipis istället. Man känner sig riktigt gotisk. Vad är det som ligger där inne i påsen? Lite gotisk. Fun powder. Ska jag försöka lyssna bara lite. Okej, ska vi stå här och vara lite? Ska vi vara tysta här? Du lät här inne. Ja, vi står och lyssnar inte. Vad var det? Men gud, det är så mycket ljud hela tiden. Ja. Nu är vi stilla. Jag ska också ställa mig tyst. Någonstans. Du som bor här kanske kan komma in och stänga dörren efter dig. Oj, jag har 40 nu. Kom fram till våra lampor. De här gröna. Kan du röra den här dörren? 42, 43. Fortsätt, kom närmare. Kom då. 44.
Men jag rör den här dörren. Kommer du till mig då? Tyckte du om det? Men det är ganska högt. 4. På vem våning till? Just det. På vem våning till? Jag tycker vi går upp. Ja, på nedervåningen. Den här tror jag. Vad var den? Ja, såg du? Ja. Den var där. Ja. Nu ser jag. En liten smäll. Ja, jag hörde den också. Illa alltså. 42. Han andat. Kolla med mig. Han har dött. Han har dött. Ja, jag har dött. Vi är redan ute och dött på fri. Har ni den där som vill prata med oss? Kom fram till oss nu. Fortsätt att gå på, John. Här luktar det i alla fall inte färg. Eller gjorde jag det faktiskt. Men det var lite mer bättre luft. Där inne har vi inte varit, men det är lite knörigt att ta sig in. Nej, skit i det. Skrymslen där överallt. Det låter konstigt. Ja, men det är jättemärkigt. Ja, här får vara tv och så lite soffa där. Det känns som att jag är det är nästan som man tappar bort, känns det så. Ja, men det är för att ha...
vi har gått runt. Man kan gå tillbaka så. Nu får vi det här. Här trappen upp och trappen ner. Det har gått runt liksom. Ja, det har vi. Ja, jag tycker vi ska gå upp. Så såg jag inte att det kom en tillgång. Det var här nu där med grabbarna. Jag tror att vi är klas vid nacken. Men usch. I trappan någonstans. Jag tror att det är i marken. Vem vill gå in här då? Jo, jag kanske. Det är som stängde den. Nej, det gick ju in och var sig själv. Va? Går inte den igen? Ja. Svarta madame, svarta madame. Svarta madame. Inget sånt där. Kom fram. Nej, det kan inte göra. Inte där. Inte mig. För när jag gick senast, jag mådde aldrig illa här. Det var en barnkammer som det. Då luktar det ungefär. Men kanske gör sig på en person. Ja, kanske. Det är bra att han gör sig på dig. Du kallar fram dem och ger sig på Jon. Ja. Var det dåligt? Ja, det var fan inte bra. Vi ska gå in här och ställa oss. Kom hit, Johan. Ni är som Oman, ni är som flöjer. Eller hur? This is the room. Är det något skit eller? Det är flöjer. Det är flöjer. Jaha. I ett hörn bara. Det var inte den andra rummen heller. Lite märkligt. Det är det här rummet som gör det. Antichrist. Ja, precis. Antichrist. Det tror vi inte har sett Omen-filmen. Nej. Det blir imorgon. Var det inte huset som Gud glömde där om man skulle flyga? Jo, jag menar. Det var en sån där. Mm. Du kanske levde. Ja, de flög på prästen. Ja, just det. Det är faktiskt rätt bra. Det är det. Har vi någon här? Kom till oss. Fan vad det ekar. Visst. Kom in. Smäll en dörr. Jag ställer övervakningen framför den där dörren istället. Så du övervakar på den. Mm. Den händer. Det är så att öppna den igen istället för att ha en ställde ett rövvapen framför den här dörren som rörde sig fullt. Ja. Så ser om det händer något. Hallå? Men i källan tyckte jag var en kvinnoröst som sa hej. Ja, det var det. Ja. Vi kanske ska gå tillbaka lite. Det var det. Nej, men alltså bara... Vi kan ju gå ner på nedervåningen i alla fall. Längs ner, kolla. Ja. Vi behöver inte gå där det är som hållast. Vad kul att man har med öronen, för det är inte så vanligt man har. Så. Nej. Har
hoppas att du fick med dig på kameran. För det var precis när du hade passerat mig. Så det kan hända att... Röstar det? Ja. Det är svårt att höra kameran bra. Mm. Hej, jag heter Erik. Vad heter du? Kan du säga eller viska ditt namn? 42, 44, 46, 47. Välkommen in här med oss. Kom nära våra gröna lampor här. Det är väl inget ont. Visa att du är här. Jag mår fan ingen bra. Alltså. Det är inte det. Nej. Det är sant. Jag brukar aldrig må illa. Nu kommer du 46 i strålning. Är det du som är nära 47, 48. John? Är du nära John? Kom till våra lampor. Ta på de här gröna lamporna så ser jag om du är här. Vem är det som är här? Vi tyckte precis vi hörde dig. Kan du säga någonting igen? Man känner liksom ostadig, ja. Eller inte yrslig, men liksom att det, ja, som du har sagt någon gång, att det gungar liksom. Det här är väl inte ofta för mig. Ska du hämta en kopp kaffe? Ja. Det är bra. Ja. Ska vi bättre... Ska vi bryta så länge? Vi kan ställa den någonstans för att stå och spyr in. Så kan jag ställa den här. Vi går ut till bilen för att ta en fika och lämnar 4 kameror på vår övervakning av hotellet. Och när vi går ut så börjar det hända konstiga saker. Det börjar höras mer ljud och ni ska få se vad som händer mer.
Han har varit ute och krastat lite i bilen. Mm. Jävla bra humla i honom. Gifflar, det var bra ut. Ja, men det var gott. Fick man lite energi. Ja, vi såg ju någonting utifrån. Vi såg Rampo det gick igång. Mm. Rummet där dörren stängdes. Ja. Så det är lite intressant. Rött och blått. Grönt också. Grönt är grönt. Det måste ju vara det här rummet vi såg. Ja, just det. Det måste nästan vara. Det är det här rummet. Men vad såg vi rum på den? Nej, det var vad som var här. Men var stod den då? Den stod i den ute i handen. Okej. Okay. Det var väldigt härligt. Vilket tror du är mest aktivitet i sovrummet eller köket? Eller det där rummet. Nej, det där rummet kan det ju inte vara. Det måste ju vara det här. Ja, men alltså, han gick igång där ute. Han stod där. Det var ja. Där såg. Men vilket... Ja, men då ställer vi han där ute då. Ja, när jag tänkte... Ska vi stå det... här då? Och vi kan stå och ha en ny rum om ni är inne någonstans. Ja, absolut. Det vet jag inte. Men vi egentligen... ställer köket ute idag. Alltså från 36 ner till 23 på ett kick. Jag ställer det. Ja. Jaha. Det är alltså där jag ställer den här. Vi såg att du var här och tog på våran röda apparat. Kan du komma tillbaka hit? Jag knackar. Kan jag knacka tillbaka? Det ligger lite bollar här också. Det ligger lite pingisbollar här. Ja. Du kan ha ner bollarna där som ligger vid spegeln också. De är nog lätta att röra. 37, har du börjat ticka? 38. Är du här nu? 40. Jag känner dig nu. 45. Kom och ta på våra grejer här. Ni kan ta på den runda grejen som ligger utanför dörren här. Ni kan ta på våra gröna lysen. Bara kom nära oss så att vi... Nu börjar man illa. Känner av att ni är här. Va? Ja. Gör du? Det är ju märkligt. Ja, det är jättekonstigt. För nu har vi varit ute. Finns det någon här inne som påverkar John just nu? Ja, vi hör dig. Tack för det. Du måste knöra dig. Det var... En skoplucka eller någonting. Ja. Ta en, du kanske tar energin för mig. Kanske kan ha sånt. Precis. Kan du försöka öppna någonting? Så att vi vet att du är här. Du kan ta energin av mig. Skulle du kunna göra det där som du gjorde nyss med en skåplucka? Fortsätt ta energi från John och så visar du att du är här. Ja, nu igen. 40 igen. Mår du dåligt? Ja, det är när den där går upp typ. Är det när den går upp? Ja, nu känns det konstigt. Vem är det som har här med oss? Vad sjukt alltså. Är du sammankopplad med det? Men ni borde ju också känna dig i så fall. Jag känner ingenting. Nej, jag måste att han tar. Jag känner mig lite ostadig igen. Mm. Alltså så här som jag gjorde där inne. Att det liksom... Men om det var strålning, då borde ju ni få samma. Exakt. Så jag måste ta energi för mig. Man får 40 stöcken till. Nu stänger jag dörren. Kan du öppna för att komma in? Det
Kan du öppna dörren för att komma in? Kom in till oss. Öppna dörren. Välkommen. Öppnas. Ja, lite grann. Men det tror jag är... Det liksom, det är ju inte som... Det är som förut. Som förut, så att säga. Var det fortfarande dåligt? Ja. Nej, det är borta. Det är borta? Okej. Okay. Ja, då kan det inte vara för att det är något lukt. Hade du spirit? Ja, det är borta. Ja, så kan vi köra det här. Mm. Oj, förlåt. Oj. Här händer det grejer. Det var mitt armband. Det är tecken. Det är tecken. Jag tänkte just testa kanske om man... Varför ramlar det där av? Det var väl dåligt då. Det brukar inte ramla av. Ja, det är ju... Konstigt. Ska jag köra lite spritt på också? Ja, det tycker jag. Jag tänkte om man skulle pendla lite. Men ja, det kan vi göra sen kanske. Det spelar ingen roll. Vad sa du för något? Du kör en sekund. Testa pendeln lite. Ja. Vi kan börja först då. Jag kan pendla lite. Ja, vi pendlar. Vi kör en pendelsekund då. Erik ska visa pendeln på. Ja. Är det ja eller nej, Valer? Ja. Sen vill jag att ni håller koll på mig också. Min hand, så att inte den... Att jag håller den så stadigt som det bara går. Så. Nej, så. Det är alltid bra. Ja, ja, du ser. Om jag ber dig, om det är någon här, kan du snurra då? Och jag vill att du snurrar näsols. Är det någon med oss här nu? Det där är motsols. Så jävla vän. Det ser ut som det är magnetism. Man kollar på slut. Där är ljud igen. Jävla. Kan du vända håll? Snurra åt andra hållet. Ta i så mycket du kan. Snurra. Fast det är inte riktigt runt. Men den rör sig ganska mycket. Det är ju mycket som helst. Det är en jävla propell. Ska jag fråga dig eller? Jag vet inte vad jag ska fråga. Jag står helt still. Om det är en kvinna som bor här kanske? Det är en kvinna som bor här. Så fortsätt åt samma håll. Är en man, så vänd åt andra hållet. Jag fick känslan att du var en kvinna, men... Jag snurrar på händerna. Gå åt andra hållet om den man. Nej, det är en man. Shit, vad... En dålig känsla att göra. Ja, jag med. Jag tror du var en kvinna. Ja, jag tänkte också att du var en kvinna. Lite. Så det är alltså en man? Ja. Frågar man hur många de är, eller om man är själv? Är du själv? Fortsätter du snurra? Är det flera andra här? Så kan du byta håll. Det är svårt att hålla koll på min hand också, men jag tycker inte jag rör den. Det rör sig så jävla mycket, alltså kolla. Det är alltså flera den, här. Den har bytt och...
Tack så jättemycket. Vet han om att han är död? Tycker du om att vi är okej att vi är här, snurra åt samma håll? Tycker du inte om det, snurra vänd håll? Vi ses sen på filmen. Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Tyckte de inte om det så vänd håll. Nej. Jag tycker inte om det. Inte om det. Okej. Om det var du som tog på den röda så det lyste rött och grönt och blått. Fortsätt åt samma håll. Avslutar här om det är okej. Är det okej för dig också? Tackar jag för det. Ja, okej. Okay. Ja, men det snurrar ju sjukt mycket. Ja. Jag försöker hålla handen alltså så. Ja. Jag har ju liksom lagt den över det här fingret. Ja. För att man inte ska påverka. Men man kanske påverkar i alla fall. Jag vet inte. Det är svårt att säga. Det är skitsvårt. Men det var ju ett nytt test i alla fall. Ja, vad tyckte du när du filmade? Såg det ut som jag... Ja, du sa att du påpekade något med röra. Det ser ut som du rör handen. Det ser ut som jag rör? Ja, när jag filmar nära. Ja. Mm. Ja, men kanske man rör lite. Ja, men sen vet man ju inte... Nej, jag... Men kan jag... Vi får se. Kan jag avgöra... Vad är knackhjulet? Vad är det? Eller är det fönstret? För det där hänger på gaveln alltså. Mm. Jag vet. Tack så jättemycket. Ja. Nej, men det är en intressant grej. Nu är den sen. Nu har den small. Var det någon som jag? Det var du. Vi håller på att göra ljud för varandra hela tiden. Ska vi köra en split? Ska vi testa en splitbox? Ja, vi gör det. Nu kommer vi ta fram en maskin som kommer brusa. Och du kommer kunna... Prata med oss i det här bruset. Så försök att koncentrera dig och säga någonting. Så om du vill att vi ska dra ifrån så kan du säga det. Jag vill säga att jag heter John, så är Erik, så är Elin och så har vi Johan. Vad heter du? Vi kör på med våran spiritbox ett bra tag och det kommer inte igenom många röster, men här är de som var intressanta, så lyssna. Vad heter du? Yeah.
tänker så här. Du bara stoppa och gå ut i korridoren där ute och ha den igång. Jag ser om jag har kontakt. Här hör du ingenting, men där uppe var det ju flera gånger bra, som du hörde en röst. Ändå. Ja, men det var någon röst. Kanske Micke. Var det? Ja, Micke hörde studiet. Ja. Eller, ja. Men det är positivt att det var ingen radio uttaget. Nej, precis. Det lät ju... Det är ingen sån musik eller någonting. Litet, men det var ju inte tydligt. Tantgredelin. Ja, just det, för det var ju... Det var lite kul att det kom ganska direkt efter. Ja. Ja, det är du som... Ja, vad fan alltså. Ja, den här jäveln, den är lite... Men vi provar igen där uppe. Och ser om vi får fram den här rösten igen sen. Mm, kan jag. Så frågan är om vi ska gå upp lite högre upp då. Kolla om vi får någonting. Ska du splitta oss då? Ja. Så kör vi tre kameror. Ja. Så tar vi ett plan var. Hur splittar vi oss då? Du och Elin. Går vart? Vart ni vill. Vart vi vill? Hem till Västerås och Stockholm. Ja, vi kan bara gå hem. Vi hämtar upp Elin. Ja, vi kan börja gå. Ska du och Johan gå ensamma då? Har ni tänkt det? Ja. Ja, men det här kommer bli spännande. Mm. Då går vi då, någonstans. Vilken våning vill du? Alltså, jag vet inte. Men jag är ju lite sugen på att köra här över där vi precis var. Ja. Ja, men gör det. Fast här känns det mer tryggare. Ja, men ja, här känns det ganska lugnt faktiskt. Ja. Man vill ju upp där. Ja. Vill du där så går vi dit. Ja, det är en kommentar då. Då spelar vi in. Okej, ska du? Så tar ni... Vill du hålla den eller ska jag hålla den? Ni får det räcker med den. Då får vi ni... Ja, just det. Då har vi den. Ska du ta den där, eller? Ja, okej. Vi har en EMF och kamera. Och lykta. Hur var det man gjorde när det är så här dåligt... Zooma in, zooma ut. Ni ville till samma våning som dörren öppnades. Hur många sådana möter har vi? Du har en. Ja, jag har den här. Okej, då tar du en sån då. Jag tar en sån. Ja. Vad tänker du ta nu? Vilken plan tar du? Jag tar högst lyset. Upp eller här, du känner. Sen har jag extra ficklampa med oss. Jag kan köra här. Kris. Då går jag upp till föräldrarna. Ja, jag kan köra här nere. Lycka till! Ja, lycka till! Jag är något i korridoren här. Jag känner om någonting. Säg ditt namn. Jag heter John. Vad heter du? Bor du här? Hur många är ni här kvar här? Det känns lite obehagligt då faktiskt. Börjar må illa igen också. Är det du som får mig må illa? Ljud bakom.
kom till mig. Mage. Kom till mig. Stäng någon dörr. Har vi varit där? Det är något som har ramlat ner. Där. Men här har vi inte varit ju. Det är något som har rasat. Kan man, är det en dörr eller vad är det för något? Men fan, John. Jag frågar en sak. Jag är nästan 100 på att du var här inne. Vadå? Att det... Vilket då? Om den här har ramlat... Ja, men om den här har ramlat nu. När vi var ute och fika. För jag har nästan hundra på att vi var här inne. Jag kommer inte ihåg faktiskt. En gång i början när vi gick runt. Men varför ligger nu den där... Ja, det var den. Dörren för. Vi får se om den... Om det händer någonting med den då. Ja. Medan vi är... Jag kommer inte ihåg ifall vi gick in här eller... Eller om vi ens tittade in här. Nej. Det går inte i samma rum som vi var. Ja. Du också kan ni stänga en dörr. Jag gillar igen. Är du här nu? Är du här? Ta på den här mätan. Snälla. Har du någon känsla här inne? Va? Har du någon känsla här uppe? Du som för, jag tycker man känner sig lite ostadig liksom. Jag vet inte, det kan ju vara... Ja, men det känner jag också. Man känner sig liksom lite så yr hela tiden, konstant i huvudet. Men jag vet inte om det har med
kontrollen att göra här. De är så himla dåliga. Men du... Ja, nej, precis. Du tyckte du blinkade till det faktiskt. Gjorde du? Vad var det som blinkade till? Inte rampodden, utan det var någonting... Här. Det kan nog vara de som spelar hennes flätt också. Ja, nu är Elin och jag här. Ja, vi bestämde oss för att ta en våning själva. Den våningen som det verkar ha varit mest aktivitet på i natt. Ja. Så. Du kan göra så här, du kan prata in i kameran också. Den här som Elin håller i, det kallas för kameran. Vi vill gärna ha kontakt med dig ifall du är här. Så vi har ju våran, vad heter det? EMF-mätare här, den där gröna lampan. Vill jättegärna att du, eller ni, går fram och... Du rör den här den. Så ska den gå upp. Ja, då kommer den blinka till. Och då kommer vi veta ifall det är någon här eller inte. Är vi ensamma eller har vi någon med oss? Jag är ju här. Gå på en granna. Kan vi flytta någon av pingisbollarna också? Kan du gå därifrån? Röste Kevin. Nu tänkte jag rulla ut den här pingisbollen. Kan du rulla tillbaka den till oss? Kan du rulla pingisbollen in hit? Eller i någon annan riktning? Gå upp till Erik och Elin.
Gå upp till dem. Det är ingen farlig. Jag är snäll. Jag vill bara veta vem du är. Säg ditt namn. Du heter John. Vad heter du? Sakta. Det går bra. Ja, det går bra. Ja. Har du fått någon kontakt? Nej. Nej. Det är dåligt. Ja. Jo, jag ska fråga dig en sak, John. Ja. Var vi inne i det där rummet förut? Nej. Det här? Här har vi inte varit. Vi har inte varit där. Jag bara tänkte för att den här dörren... Om vi var här, för den här dörren var nedfälld. Nedfälld? Ja, den låg alltså. Fan, jag kom när vi var inne här, men den här dörren var... låg så här nu när vi kom in. Ja, men det kommer jag höra på övervakningen om den ramlar. Ja. Ja, det är intressant. Tänk på det. Här ska jag kolla. Jag fann nästan 100 på att det var. Borde jag gått in här? Ja, här går det neråt då. Mm. Hallå Johan. Går det här i god? Fan, det har hänt ingenting. Nej, nej jag mått lite illa bara. Vad mått du? Ja. Jag var lite sådär. Ja. Ja. Lite märkligt. Inte ett knyst. Det är som så här kul kontrast med den rasism när det var Mike Banana. Kan bero på vilka som är med också. Ja, det är säkert det. Jag tror den här Kevin, det får han åka dit. Kevin får följa med alltid. Ja. Jag får lura in honom. Ja. Mm. Ja, men... Gud, jag gör det. Prova att plantera så går jag ner. Vad sa du? Upp och plantera lite, du då. Var det ingenting där? Ja, inte så. Det känns inte. Mådde du lite dåligt, eller? Ja, det var lite dåligt. Det känns faktiskt väldigt lugnt. Det känns jätterumt. Det är bara att jag är här. Va? Det är bara för att jag är här. Ja, men du och jag, vi borde ju dra till oss mest. Vi kanske borde gå in i varsitt rum eller någonting. Ja, fast det är väldigt bra. Så. Jag tror vi är för otåliga. Ja, kan vara det. Hallå, hallå. Hej, har ni fått tag i något då? Nej, jag mått lite illa bara på. Ja. Men inte, ingen direkt. Nej, det var jättelugnt. Ja. Alltså. Du känner sig väldigt yr, tycker jag. Ja, du känner också den här yrheten. Ja, det försvann när vi satt ute i bilen, tycker jag. Ja, men det försvann för mig också. Ja, det är lite märkligt. Men det är inte mycket kontakt så. Men, ja, vad är klockan nu då? Vad är Johan? Han är tassar, han gick på plan 3. Plan 3 är han på. Plan 3. Det heter... Jag vet inte vad klockan är. Det var ju 12 i bilen, tror jag. Ja, det var lätt någonting. Det är om vi ska testa lite Widja. Det fullbörjar jag och Johan som kör. Så får ni filma. Här kan man filma med två. En filmar brädet och en filmar oss. Liksom. Ja. Om det händer något i rummet. Om inte månader. Ja,
Jag är lite osäker själv på det här så pendlingen. Jag tycker man försöker hålla så jävla still man bara kan. Men man kanske rör på det. Det rör sig lite, men det, ja, men det är jättemycket. Det snurrar ju mycket alltså. Ja. Och det vänder ju håll. Ja. Och det alltså ska man, då måste man... Ja, då måste du vilja vända. Ja. Nej, det är svårt att veta. Liksom. Det är skitsvårt. Kommer du ihåg om vi var inne i det här rummet förut? Det här. Var vi inne här när vi gick runt? Ja, från början var vi inne här. Ja. Första gången. Bra, för när elen kom upp nu. Ja. Då... Du gick in här först. Ja. Ja. När vi kom nu. Ja. Låg den här så här. Va? Ja. Jaha. Men det har, om det hände när vi var ute vid bilen, då måste ju det låtit i... Ja, det måste ju ha. Ja, för den låg så här. Ja, det var ju lite märkligt. För du var ju... Och den här är ju tung. Ja. Fast den var lite längre in. Vi gick in här direkt i första rummet. Ja, vi gjorde det. Ja. För att nu låg den här och... Okej. Okay. Ja, men det lär ju visa sig sen då. Om vi har... Häftigt. I sådana fall. Ja, det borde man ju ha hört i så fall. Var det du som knackade? Nej. Nej, det var jag. Ja. Du var ett spöke som måste vara... Vänta, ser ingenting. Ja, ja. Ja, jag tycker en annan stämning. Ja, helt. Det brukar bli det när man har undersökt alla rum, tycker jag. Aha. Eller? Jaha, det visste inte jag. Vadå? Att det blir en annan stämning. Jag tycker det brukar bli det när det inte händer så mycket. Jo, men du känner igen rummen lite mer också. Man, det är klart, man blir mer... Ja. Ja. Fast det är ju... Ja. Ja, nu har vi fått konstiga, i alla fall den här dörren. Den borde ju ha rört sig igen. Den borde inte rört sig på... Nej, nu är ingenting. Det var skitmysigt. Och så ram på den här gången ute. Det vore ju skitfalt om man nu hörde dörren gå igen. Kan du köra dörren den sista gång? Nej. Ingenting har rört sig här nere i alla fall. Nej. Jag tror inte det faktiskt. Nej. Det är inga bollar på golvet. Nej. Det är kul att vi hade en pingisboll att studsa i golvet där uppe. Ja, den. Den ligger bakom kameran. Nu har vi gått runt lite själva. Ja. Kollat. Det har varit... Jag mådde illa lite på vissa ställen. Så här. Men ingen mer så. Nej, jag känner mig yr, alltså på riktigt. Alltså, så här... Ja, det gjorde Erik också. Ja, så det har vi lite gemensamt. Ja. Jag kände liksom känslan från början. Att den var liksom, men det kan ju vara ut att vi hörde det där gnisslet liksom. Ja, men det blir man lite påverkad. Ja. Ja, men då var man ju spänd. Ja. Men här nere känner jag mig inte yr alls. Det är där uppe, där vi... Ja. Vi var ju uppe på... Mm. Ska vi köra Ouija board? Bara testa det och sen... Sista då? Ja, så slutar vi det liksom. Ja. Jaha, nu är det lite Ouija board och när vi spelar Ouija board så det brukar hända lite mer efter eller medans. Så vi får hoppas att det är trigga igång det sista. Vi får se. Kanske börja liksom knarra i hela byggnaden. Ja, för det var ju när vi var i Adetorpe, det var gång. När vi började dra igång det, då började det smälla lite så här i någon trämöbel och man hörde lite steg från den här våningen typ. Så det var lite att det hängde ihop med det där spelet. Men vi tror att det är att man öppnar upp sig mer på något sätt. Precis. Men det får vi gå med. Tjena Hans, är det vanliga rummet då? Nummer 13. Men vill ni att jag står på er eller på spelet? Ja, du kan ta så här hela. Ja, men det är på er två. Ja, så ni gärna får lite närmare. Och... Ja, jag har ganska bra här. Ja. Mm. Och jag är på här. Så kraftar vi då.
Är det bra så eller vad? Ja. Okej, Johan. Två fingrar. Ja, två fingrar. Okej, det är en i trans då. Widjar du här? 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 Okej, den här dog. Ja, ja, det var batteriet som var slut. Finns det någon som vill spela med oss här i det här hotellet? Rör markören. Har vi någon ande i det här huset? Vad heter du? Riktigt snäll där ute. Vad heter du? Kom till oss. Nu ryser det. Var det någon som såg första bokstaven? För jag blundar. Mm. Är du en ande i det här huset? Yes. Yes. Är du från plan 2 i det där rummet där uppe? Shit. Är du med mig illa, ja? Gör du? Nej. Nej. Är du... Kan du skriva första bokstaven i ditt namn? Jag vill inte stanna igen. E kanske. E. Det var skitigt. Men gud. Är det Geigermötan i närheten eller? Vad är Geigermötan på? Vilken? Den är nu på 21. Ställ den här. Och sen där. Är du här nu? Vad var nästa bokstav? Jag vet inte. Den hoppade utanför den. K. Ek. Eken. Vad är den på? Eke. Eke. 30, 29. Åh, fy fan, den är jävla alltså. Nej, är du ond? Är du ond? Vad stannar han på? Ekel. Ekel. Kan det vara en demon som heter Ekel? Jag vet inte. Ja, han är ond. Ja. Vill du att vi ska gå härifrån? Vad händer? Vad är det för något? Nej, det var en grön här som steglade sig. Ja. M? Ja. Ja, men det är ju inte bra. Nej. Ja, det är M-A, kanske.
Föda alla. Jag tror det, ja. Men fan, vad gillar alltså. Och när den inte så... Nu börjar jag gå fram och tillbaka igen, ja. Det är inga bra teckningar. Är du mamma? Är du mamma? Är det så? Du måste svara ja eller nej. Vad stannar den på? Q. Q? Q är också den brukar stanna på ibland. Så... Nej, den är inte så. Inte så. Mm. Är du en vanlig? Är du någon annan demon då? Jag är lite tung i brösten, men... Nej, jag tror inte det är någon demon. Nej. Leker du med oss? Det kanske är ett barn till och med. Kan som inte kan stava till äckel. Han har lekert oss. Ja, okej. Okay. Har du bott i det här huset? Nej. Nej. Kommer du från hyreskomplex över gatan? Vad tror jag? Ja, den kommer från dem där någonstans. Okej. Okay. Fråga namn. Heter du Micke? Nej. Han går bara fram och tillbaka till när yes och no hela tiden. Tror du ett barn? Är du ett barn? B. Har du, för många är du ett barn? B. B. Är du ett barn? B. Nej, no. Vad snabbt. Alltså, det är helt sjukt. Jag fattar ingenting. Jag vet inte vad jag ska fråga. Ja. Har du någon som kan fråga? Fråga gammal. Hur gammal är du? Nej, no. Nej. Det är ju inga klara svar. Den rysar svar. Kan du göra någonting här? Smälla en dörr eller någonting? Gör det höga ljudet igen. Ja, det kan jag göra. Ja, ja, gör det då. Gör det då. Nej. Ja, men då vill vi, då kommer vi gå härifrån. Ett hört ljud. Yes. Jag vill att du ska gå då kanske. Han sa ju liksom bara yes och ja, no yes hela tiden. Vill du att Erik ska spela? Nej. Nej, det vill han inte. Nej, det vill han inte. Ja, det är tur, Erik. Vill att Elin ska spela? Om du är här, kan du gå på något av våra instrument eller göra ett ljud? Nej, Elin kommer inte spela. Ja, Elin vill spela. Elin vill spela. Tyvärr, Elin vill inte spela, tyvärr. Är du förvirrad? Vet inte du vem du är? Elin, vill du spela med games? Jag vill inte spela med honom. Nej, varför kan du? Avsluta. Ja, vi avslutar. Tack för att vi fick spela med dig för stan i spelet. Hej då. Hej då. Nej, det var lite märkligt för det började så där. Det gick ganska snabbt. Ja. Men det är sällan vi får. Eller det var inte så bra svar. Det var ingen demon. Det var en ande kanske. Ja. Men jag tycker ändå äckel var ganska. Ja, äckel. Alltså, och den var ond. Äckel. Alltså. Ja. Äckel. Det finns väl andra som inte kan stava så bra. Ja, och sen. Ja, just det. Det kanske var ett litet barn som var på huset. Ja, det var vattenblå.
Va? Det droppar mot dig. Lys där, det droppar mot dig. Det kan vara lite blött. Nu klickar han. Droppar den bara? Ja, det känns som att droppar mot dig. Så där har jag fått förut att du runder vatten på honom så det inte varit något. Vad blir eke baklänges? Leke. Ekel. Kan jag låna en kram? Nej, det blir det inte. Vänta där. Här är det något. Ja, det är inget vatten där. Kan du bara lysa ut någonting? Ja, det känns som att det är mackor på den. Ser du nu? Ja, men vad fan nu? Ja, men sluta. Jag har en ficklampa. Vad fan är det nu då? Det där har ni inte gjort på hela kvällen. Vad fan håller han på med? Hallå, vad kan det ens bli sådär? Det känns som något kallt rann ner på, liksom, rann på halsen. Ja, men det ser ut som du har... Nej, men vänta. Inget rimmärke. Som du har ett... Inte rimmärke, men det är två vita streck där. Men det kan ju vara... Nej. Det känns som att det rann ner vatten så här på... Ja, jag fattar. Ja, lys. Och så filmar man den. Ja. Men det känns fortfarande som att det är blött. Vad är det där? Är det här? Ja, det är det. Ja, det är som en liten plupp, som en liten blåsa. Men. Ja. Ja, titta. Ja, kolla. Jag ser. Vad fan är det för någonting? För det var som att det så här rann lite kallt vatten bara. Ja, som en liten dropp. Ja. En droppe som rinner. Ja, så är här. Ja. Som en liten. Och det är helt torrt här. Ja. Jag säger, ni ska inte hålla på och leka med det här. Nej, eller hur? Nej, nu får jag med mig någonting här. Vad sa du? Va? Nu börjar min ficklampa. Jag har lampan alla på. Jävla så. Jag fattar inte, jag får inte ens till det där nu. Men fan, nu är jag bra som helst. Ja, skitsamt. Ska jag avsluta eller? Ja, ja jag tycker det. Ja, vi får tacka så mycket för den här spökjakten och vi kommer att summera det lite. Mm. Ja. Elin, vad tar du med dig från detta hotell? Gnisslet i början. Det var faktiskt jättekult. Mm. Och det var synd att det inte varit lite mer och sånt. Mm. Men det öppnar ju bra i alla fall. Ja. Men det har varit ett häftigt ställe att vara på. Mysigt. Coolt. Ja, nej, men det där gnisslet i början, det var riktigt häftigt. Man fick ju förväntningarna på topp då. Ja. Men ja, det var kul. Kan jag göra ett litet spökbetyg? Ett litet spökbetyg? Men du har spökfaktor och sen har du upplevelsefaktorn. Vi kan ta två. Spökfaktorn kanske en tvåa då. Ja. Och upplevelsefaktorn en trea kanske. Ja, okay. Så bra betyg. Fem. Nej, jag säger nog högre. Jag skulle säga att spökfaktor 3,5. Ja, jag tyckte det var nästan 4. Alltså, jag har ju inte varit med på så länge heller. Men just det här när man kom in i början. Alltså, man hör gnisslet två gånger. Sen när vi går upp så ser vi en dörr stängas. Mm. Ja, just det. Och sen... Då var det ju liksom... Ja, en påtaglig känsla. Man visste ju inte varenda jävla krök man gick runt. Ja, så var man ju på helspänn. Och sen efter att vi var ute i bilen när Elin och jag gick upp, då ligger ju en dörr tvärs över ett rum vid ingången. Mm. Och jag är 100 på att inte den låg där förut. Men det... Då hade ju inte du kommit förbi. Nej, nej, det hade vi inte. Och det kommer ju vara med på film i sådana fall. Ja, det får vi. Så att det måste ju... Ja. Det får du veta. Ja. Upplevelsefaktor på det. Alltså så? Ja, men efter fem. Det var spännande att gå runt. Ja, men det var ju liksom. Ja, nej men en trea. Ja, det är ett mysigt ställe. Eller mysigt och mysigt. Ja, nej, men jag ser spökfaktor 2. Upplevelsefaktor 4. Men ni såg i dörren också? Ja. Det hade jag också velat sett. Ja, precis. Då hade det fått en 4, tror jag. Men jag tror nog aldrig jag har varit så spänd någon gång på en spökjakt. Alltså eftersom vi såg den där dörren gick igen så sakta liksom. Ja, det tänker jag spök.
läskigt. Ja, alltså. Det tänker inte jag upplevde. Och det var nästan så vi var lite rädda för att gå in i det där rummet. Jag hade aldrig känt det förut. Det är så här, vad kommer man träffa på där inne? Ja, var det en människa eller var det någonting? Exakt. Precis som det var någonting. Men sen tycker jag man kände liksom ganska mycket i den här byggnaden. Fast det gick ju inte på någonting på instrumenten precis. Nej. Det var den där REM-podden när jag satt i bilen som lyste. Det var ju lite märkligt faktiskt. Men häftig ställe. Och jag tror att det kanske finns någonting här, men det håller sig undan på något vis. Mm. Och sen just det här från början, det här gnisslet. Det var ju inte bara en gång, det var två gånger. Jag tror det var tre gånger. En gång när vi och då skulle vi upp för den här trappen också. Mm. Man visste att det liksom... Nej, men det var en hel känsla liksom. Det var läskigt faktiskt. Det var cool, men det är ju så här... Men man är både lycklig och rädd. Det var ju känslan också, vad fan, är det någon som är här? Ja, det var mer så jag tänkte. Ja, Nej, men det var häftigt ställe. Och sen har vi haft... Vi har gjort så gott vi har kunnat faktiskt. Och vi kan få en del på övervakningen. Och sen tror jag säkert att vi får in röster i kameran. Har jag en känsla av. Den är med. Ja. Mm. Nej, men bra jobbat. Kanske Ulf. Ja, då. Vänta lite. Jag har sett det till rätt. Alltså. Kiki. Ja. Eller smällig. Nej, det var jag. Jaha, spökfaktor. Det blir nog en trea för det här som hände i slutet. Att jag kände något så här kallt som en droppe rann på halsen. Så såg ni något märke. Mm. Plus att det är inget märken tak i. Nej. Och sen upplevs att det är lite för trasigt så du får en tvåa. Men just det som ni berättade i början med den här dörren. Jag missade ju tyvärr för jag höll på att rigga lite så. Så det var lite synd att den hände precis då när vi inte riktigt var förberedda. Men det så är det ibland att det inte händer när man vill att det ska hända. Och sen det var lite konstigt med Ouija-bordet här och slut. Ja, du reagerar ju mer på det. Ja, just mitt illamående. Jag har ju typ aldrig mått illa. Så jag mådde jätteilla i perioder. Mm. Och det gjorde ju Kevin förra gången. Mm. Och geigermätaren har ju gått upp ganska högt. Jag tror han var uppe på 48 eller sånt där. Ja. Så, nej, men helt klart märkligt. Mm. Men det var nog allt för oss för den här gången. Mm. Ja, en sak till kommer jag på. Jag är 65-70% säker på att jag hörde en kvinnlig röst när vi var i källan som sa hej. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Hej. Ja, lite låt sådär. Men det är ju, ja. Men det var ju mycket ljud i byggnaden också. Ja, vi hörde metallljud, vi hörde... En vissling. Vissling. Mm. Den tror jag faktiskt vi... Det var ju du och jag som stod här. Men. Ja. Men en intressant grej förra gången jag var här, du hade ju EMF-kontakt hela tiden och nu hade vi typ noll. Ja, det är ju... Så hade ni det alltså? Ja, vi hade överallt. Vi hade inte en lugn stund på hela natten. Oj, det är faktiskt intressant. Ja, men det är kontraster att det kan bli så här. Mm. Det är också intressant. Det kanske har varit så mycket folk här som dess. Ja, kanske. Mm. Men det var det för idag. Ja. Så ni får in och prenumerera och gilla vår video och sådär. Och så syns vi i nästa... Och kolla in Elin, hon ska släppa en ny låt. Hej! Hej, ni är vår sångerska. Hej! Ja, mitt band Electric Heartbeat. Vi släpper en låt i slutet av den här månaden. Så kika in Electric Heartbeat på Facebook och Instagram. Det måste ni göra. Ja. Så, härligt. Kingling. Det är på sista ordet. Säg något smart, så bara som du kan säga. Hua! Hej då! Så smart var jag. Hittade lite till okända röster i materialet, så lyssna på de här. Vi kan väl gå in med... Vi går in och sen ställer jag ner. Vi ner först.
Eller har vi någon gammal sur kock? Ja. Som är trött på sitt liv. Trött på sitt liv? Kockar brukar ha sånt himla humör. Ja. Hallå, Bullen här! Funderar du på att bli medlem på vår kanal så gör gärna det för att stötta oss. Det betyder sjukt mycket för oss och vi kommer släppa lite videos där tidigare för er som stöttar oss på det sättet.